Spelet som vi gjorde är kul och trevligt på alla sätt. Vi kan gå runt och vi kan skjuta på bollar och vi kan vinna till och med. Någonting saknas. När vi skjuter på bollarna så vill vi att det ska säga kaboom. Vi vill ha en explosion när vi får en smäll. Så för att lösa det där, importera packaget som heter Particle System. Ner till Particle System och så markerar vi allt under Particle System för skojs skull. Och importera det där. För att se om allting blev som det borde så kan vi dra in våran explosion och titta om det händer något. Så vi drar in en explosion. Kan vi ta och placera explosionen som vi har framför spelaren. Där är spelaren och där är explosionen. Där, så rakt framför oss borde det säga boom när vi startar här. Och det gjorde det precis. Vi har fått importerat allting som vi behöver. Den här explosionen vill jag använda mig av och kan ta bort den från scenen än så länge. Det jag vill göra är ju att skriva lite kod. När jag skjuter på en fiende så vill jag få en poäng naturligtvis. Spelobjektet ska tas bort och allt sånt där. Men före jag tar bort saker och ting så vill jag att min explosionsanimation eller min partikeleffekt ska finnas till där. Så vi tar väl oss och skapar oss den där. Jag säger public game object därför att det är ett spelobjekt som jag ska sätta igång. Vi kan kalla spelobjektet för explosion och när spelaren har fått ett poäng då vill jag köra igång den här. På samma sätt som när vi instansierar skott och fiender så instansierar vi det här spelobjektet explosionen. Och det vi vill instansiera är ju explosionen. Och var någonstans ska det instansieras? Var i världen vill vi att det ska smälla? Vi vill ju smälla där bollen är för tillfället. Och bollen befinner sig ju på positionen transform.position. Och den har rotationen transform.rotation. Nu har vi gjort 90% av jobbet för att få vår explosion. Sista delen av jobbet är att säga att i vår enemy så är det just det här som är vår explosion. Vår fiende är ju den som vi har hanterat. Fienden har en fråga. Vad är det för explosion jag ska hantera? Så vi tar väl och berättar det där. Under Particle Systems är det då vår explosion. Och det är vår explosion som ska hända när jag kommer till den där punkten att någonting ska smälla. Så, vi testar det där. Här har vi en fiende. Jag skjuter med bollen och den exploderar så trevligt, så trevligt. Jag tycker den exploderar jättetrevligt men kanske lite väl mycket. Det vore bättre om det smällde lite snällare. Om vi går in på vår explosion och minskar intensiteten lite grann. Kanske till 5. Multiplyen på 0,2 exempelvis. Så testar vi hur det där fungerar. Vänta på att det kommer upp någon fiende här någonstans. Där har vi en. Skjuter på den. Där. Vi ser tydligt att det exploderar fast vi får inte riktigt de här massiva explosionerna som vi fick förut. Så på det sättet så ska vi då kunna instansiera både bollar och explosioner i scenen här. Och som vi ser så lever både fiender och explosioner och kulor si och så lång tid. Vilket gör att vi inte fyller upp vår hierarchy fullständigt i alla fall.
Har vi bara en explosion så är det då tämligen enkelt att använda den. Vi valde vår explosion, om vi tittar tillbaka på vår enemy. Så sa vi att vår enemy har en explosion kopplad på sig. Och den här explosionen gör vi ju helt enkelt som så med att vi skapar ett gameobjekt som är vår prefab explosion. Och sen så instansierar vi den här explosionen. På samma sätt som vi instansierar kulor och fiender så instansierar, det vill säga skapar vi spelobjektet explosion på platsen transform position, transform rotation. I det här fallet så är det då i enemy controller vi befinner oss, det vill säga i fiende, i den här enemy objektet och enemy objektets position är det vi tar reda på här och säger att explosionen ska instansieras på den platsen där enemy för tillfället är. Så på det sättet så får vi en explosion i Unity med hjälp av lite prefabs.